dig. Jag gick in var inget vapen fan. Det är gott. Och där var det en snubbe. Ja. Sopa. Ha granat och medkit. Ja, jag här är en AR. Medkit. Ligger alltid ett shotgun där uppe. Var någon här vid skett, sa du? Ja, det är en här. Hur var alla de skotten miss? Vart det här uppe, eller? Ja. Han hugger sig ner. Han dog. Ja, för det kom in granatet igen. Ut med paffla då. Är det mer? Det är mer folk där nere, Kastel. Ja. Den där jag har en pam. Jag kan inte göra så mycket. Jävlar, massa byggnader och torn och grejer. En knockad där borta. Snyggt. Uppe i Porta Forte, va? Ja, uppe i Porta Forte. Sen är det folk i det huset. En är close här. Han är borta för vårt ett dog också. Nice. Det är någon mer här. Oh! The fuck? Den är nice. Det är någon mer i huset. Han hoppar ner. Det är två till i huset! Jävla kaos. Var? Ja, där de har byggt. Där är det! Grapp! Var det fler eller är alla döda? Nej, det var sista. Ja. Det är nära nu, Tuppe. Hallå, kulbil! En massa hundar som skedde. Men det är så hundar! Kommer ihåg. Spärtel. Eller? Jag har den här. Jaha, nej, men den där funkar inte, eller? Sjukt koncentrerad då. Tjena, Danny. Hur missade jag den? Alltså, skar vid matten. Här, Jumbo. Kommer du till mig, Cassidy, så kan du få ett bandage. Ja. Det är med två, du är riktigt snäll. Vad var det? Ja, Cassidy. den buggen finns fortfarande kvar att den skjuter mot ett annat håll. Det är därför vi inte gav dig Rockets förra runda, Cassidy. Det är precis. Jumbo, kom du ihåg den gången när jag skulle skjuta rakt upp och den bara sköt rakt fram, bara boom, så dog jag. Kanske. Jag gjorde det. Nej, det har jag aldrig sett. Nej, det är inte måste vara, det måste vara du som är dålig, Cassidy. Ja, testa du. Ta dem. Ja, jag kan testa. Nej, kommer tillbaka jämn. Han har sköt rakt upp. Allihopa som är inne på streamen, glöm inte att lämna du, en liten och så tumme rakt upp och prenumerera om ni är nya, mina vänner. Få tillbaka den där, den är rolig. Ja, den är verkligen klappkassa alltså. Den är så jäkla lätt att kontra. Förut var den nästan lite jobbig. Förut var den ju OP, men nu är den ju bara bajs. Ja, förut kunde man ju svänga i hus och så. Ja. Och den varade mycket längre och var mycket snabbare. Och tog mycket mer. De nerfade typ allting med den. I princip, ja. Sen tar du den.
Hon har förstört det vapen, man kan inte rocket ride sig själv längre. Då ska det bugga. Ja, det är folk när jag är retail. Oh my god. Ni är retail? Han brukar lurka ner. Jag ska inte bakom dig! No. Jag är knockad. Ja, de är tre stycken uppe på berget alltså. Ja, sen var det en som gömde sig ner bland stenarna. Tjena bullebroder, hur är läget min vän? Och tjena TFU. När har de någonting att skjuta på? Ja, de riftar. Ja, de kommer ju garanterat komma hit eller? Tog du bandagen precis? Nej, jag har ingen. Nej. De kommer landa här nu. Healing! Inte. Healing! Okej. OP, OP. Någon som har shotgun bulor? Jag droppar några här. Han är, det är precis framför oss, precis framför oss. Ja, jag trodde det. Aj, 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 aj! Aj, ja. Bakom stenen till vänster, höger. Jaha, jag trodde att det bara att det var de här. Kör det två team, eller? Nej, jag tror det är samma typ. Snyggt, kanske det. Nej, jag är död. Nice. Alltså, var det alla? Fulla helikoptern alltså. Ja. Nice, grabbar. 11 sekunder, sen ska vi till andra sidan till. Ja, men hjälp Jumbo upp först. Jag är på väg! Vi kommer ha 100 liv tillsammans. Ja. Ta allt bara. Gör det så, gör det. All healing behöver vi. Nej, jag vet Bullen, du får komma hem snart alltså. Nej, det har vi Ville. Har vi ingen launchpad eller någonting? Tjena Tobias. Nej, jag har ingen. Här då, healing. Lämna inte första taget. Jag har camp att göra. Kommer snart. Alltså jag kommer chansa healing, på healing yes. I den här lådan. Ja, jag har healing. Hur många femma. Har du, Kasti? Fem mandage. Och jag delar inte med mig. Nej. Ja, det var verkligen på andra sidan tilten också. Jag sa ju det. Ja, jag har nästan ingen material. Jag har inte kunnat hunnit samla. Ja, det är, folk är 15 bort precis innanför kulan. Det är ju värt att kolla huset här. De kommer inte vara innanför för de byggde in sig. Det är värt att kolla huset om det finns någonting här. Ja, jag tänkte det. Ja, jag campar ju om vi är. Tänk på att det kommer, kan komma folk på andra sidan huset där nu. Ja, jag vet. Jag bara smygkikar lite. Jag har två bandage. Om någon kan få. Det är folk där borta. Ja, det var det jag menade. Ja, jag vet. De springer hitåt. Jag lägger campa in och två bandage. En är HS. Jag ska ner så har vi campa. Men det är folk som pushar oss. Nej, det är inte så bra. De är precis utanför huset. Bandage där, ska jag ta. Eller någon. Ja, det är jag fixar. Tjena Dave, 19. Tjena Jonte Ponte, tjena Gabriel. Ja, för jag träffar din. Men åh, den är så långsam på att svänga. Man hör det bara. Men han verkar ju vara själv alltså. Och han är låg. Vem är det som sitter? Och bygger framför hans ögon. Han är under mig. Folk kommer hit, folk kommer hit. Fan. Han har sköld fortfarande den här killen. Nice. Ett trap så innan bara så ni vet det. Ja, jag hörde med då. 20 sekunder. Hur långt ska vi den här gången? Inte så långt. Jag har 50. Passar det en uppe på berget? Ja, jag har bara jättelite skattor. Jättelite skattor. Det ligger precis bredvid dig. En är vid mig. Jävlar vad lite men, du hade då. Men varför vill den inte...
knockar den. Men bygg då. En är under mig i denna byggnaden någonstans. Fuck! En är precis under mig och en är jättetaggad längst bort där. Jag har noll mats kvar. Har någon som kan typ ge ut lite grann så jag överlever? Jag har 150 total. Ja, gasset är det du då? Du hade så mycket år. Tack en bra. Ja. Är de kvar eller? Nej, jag har inte direkt mycket. Jag har 300 för det. Jag har 60 metall så det får ju... Jag klarar mig både. Har vi inte plockat upp några heads eller? Jo, jag har lite minis om ni behöver. Lägger dem. Eller en hade jag. Kanske får jag hugga träd för material? Va? Ja, tack. Han löper ju där uppe. Nu fick han. Snyggt. Tänk såhär, blommen var ju inte på min sida. Boom! Jag har mini här, jag kan lägga. Jag kollar vad den här killen har. Nej, åk in i stormen! Hallå, Linkan! Hur är läget, min vän? Det är folk på bergen som skjuter på varandra. Man bara ser så här skott. Någon som har heavy skott. Titta på mellan de här bergen. Bara ja, jag har mellan. Cozy campfire. Ska du kolla på mellan de här bergen. Jag ser bergen. Man, det är bara flyger skott emellan dem. Ska vi ta, jag har en cozy campfire ifall vi ja, ska ta. Ja, vi ska nog försöka ta den tror jag. Jag chansar på droppen här vi är. Det är bara Skeptor, vi som är innanför sen. Släng ut den då, Skeptor. Har du några heavy skott, Skeptor? Ja, jag har 10. Jag har 1. Jag har inte ens någonting som tar heavy skott. Ja, en hoppar ner för berget. Ja. Sköt någon just en rocket eller vad hände där? Nej, jag tror det var som skjuter sig ner. Tänk på att vi har folk bakom oss också, Kasti. Ja. Tänk så här, vi är bakom er. På andra hållet menar. De kommer mot er nu här uppe, till vänster. Eller höger. Norr. Just det, jag har ingen material. En knockar. Ja, en var precis under där, Skeptor. Han är i fotbollsplan nu. De är på fotbollsplan, folk. Japp. Massa folk där. Ja. Jag har ingen match, så... Vart är han du knockade, Jumbo? Eller knockar du någon? Här uppe, Skeptor. Uppe, Skeptor. För berget. Bakom dig. Nej, någonting att skjuta på. Och han står stilla. Där, han är knockad. Ja. Give me all these mats. Åh, oh, det var så nära. Samma här, alltså. Han har gjort ett rum ganska bra. Jag fick han där inne. Det är två knockade där inne. Ja, jag taggade en. Båda hoppar ner, båda hoppar ner. Där ja! Vi fick dem! Jävla snipes, boys. Var är sista nu då? Här. Ja, det var en som hoppade in på fotbollsplan, så jag. Han är här. Nej, jag ville nog skåpa. Två stycken. Pangar! Snyggt, nice. Boys! Så jävla gott, boys! Jag gjorde ingenting det här gamet jämfört med förra. Easy, alltså! Jag har inte gjort någonting, något game. Sapp, sa det! Nio assist och 1500. Hade ni ju kills? Jag hade bara 2. Jag var ju knockad 5 eller 6 gånger. Vad hade Casty? Jag hade 5. Och Skeptor? 2. Så jävla sur. Jag hade bara 2 också. Ja, men 20 tillsammans. Jag har 1500 damage to players typ varenda match.